Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det torsdag den 23 april. Och idag var det exakt ett år sedan jag och min kära man blev tillsammans, blev ihop. Knöt händerna om varandra, jag vet inte, någonting sådant. Och ja, det ska bli jättekul. Jag är jättetaggad, jag har planerat lite små saker här. Och så att det ska bli jätteroligt. Ja, det känns jättebra och jag är jättekär och fortfarande liksom, och så han är liksom världens bästa människa. Så det är liksom inte så mycket att klaga på. Jag ska liksom byta om helt enkelt också och fixa lite där inne innan han kommer, så man ska göra typ om en timma, så att ja, måste stå i. Och idag, herregud, gick hemifrån utan min telefon. Inte okej. Och det hände typ häromdagen också, så jag fattar inte vad felet är. Men ja, men allt det liksom försvinner när man liksom tänker på, ja, min kära man och sådär. Så det ska bli så kul. Bara så taggad. Så ja. Jag har massa att göra, så att detta blir väldigt kort. Så vi ses imorgon helt enkelt. Bye!